Har vi fem hästar strukna och en körsnäsändring. Vi börjar i lopp 1, V4:s första avdelning. Här står ni som vill känna och kanske ta en liten promenad med de här otroligt fina miniatyrhästarna får komma in här på travbanan och göra det en liten stund till. Så välkomna in alla som vill se hästarna och känna dem bara riktigt nära. Peter G. Norman som kör sin Örjan Kildröm
Thank you.